Hejsan allesammans, välkomna tillbaka till min kanal. Som ni kanske hör så är jag fortfarande sjuk. Men ja, idag är första dagen för mig på Sweden International Horse Show. Det är onsdag och det är träning idag. Och självklart tänkte jag vlogga, för att det är jättekul att följa med lite såhär behind the scenes, sådär tycker jag. Men idag så är det alla vi från stjärnstafetten och stjärnhoppningen. Vi ska träna inne på arenan med ljud och ljus och allt sånt där. Jag tror det är hinder också. Det är bara för att hästarna ska få komma in och, oj, nu svänger vi här. Och så att alla ryttare ska känna sig trygga med vad vi ska ge oss ut i. Men nu är klockan 10:11. Klockan 11 så ska vi vara utanför ingång A där vi ska fixa akkreditering. Och klockan 1 så ska vi börja träna. Så vi är kanske lite sena, men det borde gå bra. Titta, nu är vi här. Friends Arena. Tjo, och Malus Scandinavia. Men vi parkerar väl i Malus Scandinavias parkeringshus. Nu svänger vi här igen. Åh, gud, jag kommer nysa. Vi parkerar i Malus Scandinavias parkeringshus och sen går vi ut genom Malus Scandinavia. Oj, jag har lite kläder på mig. Ja, nu kör vi. Jag ja, jag vloggar på som vanligt idag. Pest. När du ser att det rullar där uppe. Ja, nu rullar det. Ja, så då filmar du. Ja. Nu har jag fått min akkreditering och jag skäms. Men titta, rider, det känns bra. Det känns bra. Nu är vi inne på arenan. Och jag vet att det här är arenan. Och både jag och mamma har akkreditering. Men vi tänkte gå och leta efter stallarna. För att där ska Erika och Lassi förmodligen vara. Sen ska vi försöka hitta dit. Och klockan är typ 20:12 nu. Så det är fortfarande kvar ett tag kvar tills vi ska rida. Men nu går vi runt här och bara kollar. Nu är vi här nere i stallarna och vi ska äta lunch. Jag har hittat Vilja och Lias. Och sen... Nej, vi har basalla ur här. Usch. Ja, men ska vi visa lite hur det ser ut här kanske? Är det mamma? Just nu... Okej, det finns ganska mycket hästar här, men inte alla. Så här någonstans står ponnysarna sen också. Så det är roligt. Här inne står Lassi. Oj, hej! Här är alltså då Lassi som ska springa fort med mig här imorgon. Lägg gärna ut marklinjen lite. Bravo! Vi fick träna lite här till musik och applåder. Alltså de spelade upp så här fejkat eller vad man ska säga. Och på grund av copyright vågar jag inte ha med så mycket, så ni får höra lite på slutet bara, tänkte jag. Så jag vill bara informera om det. Jag har inte med någon... Vi hade egentligen massa musik och applåder här, men copyright, you know. Nu har jag precis tränat tillsammans med alla, eller nästan alla, så det är stjärnhoppningen och stjärnstafetten. Och nu är jag på väg in här i stallan igen för att jag ska gå och pussa lite på Lassi. För att hon var så duktig och hon sköter sig helt perfekt. Hon är så snäll och jag är jättetaggad inför imorgon. Och först är det en träning och sen är det en tävling. En fjolning i restaurangen. Allt händer här på SIHS. Nu är det faktiskt så att vi är hemma igen. Och klockan är 20:09. Men
Vi ska se, efter det senaste klippet ni såg så åkte vi hem, för att då var allting klart där. Så då åkte vi hem, och eftersom att jag är sjuk, alltså jag har feber och sådär. Och när jag var på väg hem så hade jag åt Ipred innan för att jag skulle orka. Och den Ipreden började gå ur, så när jag kom hem så somnade jag. Och så kollade jag på TV. Alltså jag har verkligen inte gjort någonting idag. Eller jo, jag har ridit inom i Friends Arena, men förutom det har jag inte gjort någonting. Hela eftermiddagen och kvällen, alltså jag typ sovit, kollat på TV, hoppat med mobilen. Men sen kom pappa hem med sushi och nu är jag frisk. Nej, jag skojar, men det är typ så det känns. Kan vara för att jag har ätit en till Ipren, men jag tror det är sushin. Imorgon, jag tänkte så här, den här videon, den kommer ju upp samma dag som jag rider stjärnstafetten. Så jag tänkte bara ge lite info om imorgon, liksom allt jag har nu, eller vad man ska säga. Men klockan 16.30, ja 16.30, så är jag Gangårdens monter på stallbacken tillsammans med tre andra tjejer, och vi svarar på lite frågor och sådär. Tyvärr, eller det är så här, jag tror att det är en liten autografgrej på 5 minuter efter. Men det är så här att jag ska träna inför stjärnhoppningen. Vi får vara inne på arenan i 30 minuter, vilket betyder att så fort jag är klar med mina frågor måste jag resa bort till arenan och rida direkt. Så jag kommer inte kunna vara med på något sånt. Och så vi är klara vid 5 ungefär, halv 5 till 5 håller man frågorna på. Då måste jag bara resa bort till arenan och rida. Fortsätta känna lite på arenan och sådär bara. Sen så är det lite paus för oss, och vid 6:10 så börjar stjärnstafetten. Och den håller på till typ så här 27, tror jag det var. Och sen så fortsätter ju actionkvällen. Efter det med lite inomhusfält tävlan. Och är det inte ride and drive imorgon också? Jag tror det är imorgon, eller? Nej, det kanske är på söndag, okej. Okay. Det är något mer imorgon i alla fall. Och sen är det arenaparty. När allt det här är klart så är det arenaparty. Och där kan man få ta bild eller autograf och sånt där. Och där kommer, jag tror det ska vara lite folk som uppträder och sånt där. Så det kommer bli jättekul. Så jag säger det att efter den här granngården grejen så kommer jag behöva springa iväg. Men på arenaparty, där kan ni träffa mig sen. Och det är den info jag har om imorgon. Just det, jag har spikat tid för meet and greet också på söndag. Så vi ska se klockan 17.10. Så när Grand Prix slutar så är jag i Smart Lasers monter 17.10. Och sen så börjar stjärnhoppningen vid, eller stjärnhoppning vid klockan 6 igen. Ja. Men 17.10 Smart Lasers monter på söndag, 13.30 är Stockholms monter, Equestrian Stockholms monter på lördag. Nu ska vi se, det var allt va? Jag tror det. Men eftersom ni ser det här samma dag, fast på morgonen, så vet ju ingen av oss hur det har gått än. Och jag kommer rida jättefort. Ni såg ju det i klippet, jag fick testa det där lite fort idag, vilket var skitkul. Men ja, nu ska jag redigera klart den här videon och publicera den så ni får någon video. Så glöm inte att prenumerera, tryck tumme upp och heja allt vad ni har på mig imorgon i stjärnstafetten. Eller idag är det fel, förlåt. Idag i stjärnstafetten. Så ses vi kanske på Friends då. Inte bara i nästa video, kanske ses på Friends. Ah, ja, tack för att ni tittade. Jag ska sluta prata nu. Hej då.